en bra resa. Så syns vi om några timmar. Vi har en tredje plats där också. Och de kommer från Vattholma och kan göra 1.55.05. Och det är Johan Gullsand och Maria Gullsand. Gullsand. De kanske har dragit, det är inte omöjligt. Det är varmt. Som funktionär så får vi tacka för att ett jättebra deltagande av alla i denna värme. Stort tack till alla sponsorer, alla deltagare, alla funktionärer som har varit med och hjälpt till och framförallt publiken som ställer upp och är med här. En stor applåd för Lederloppet. Så tackar vi för 2018. Tack så mycket.